Hur mycket frukt och grönsaker äter du om dagen? Man bör äta drygt 500 gram. Ett enkelt sätt att hålla koll är att använda handflatorna. 3 handflator med grönsaker och 2 frukter motsvarar dagsbehovet. Så nu slipper du väga. En hel del grönt kan du få i dig genom maten. Du kan till exempel pimpa din köttfärssås med zucchini och morot. Kom ihåg att lök och vitlök också är grönsaker. De 2 frukterna kan man äta som frukost eller mellanmål eller efterrätt. Så det är ju lättare än man kanske tror att få i sig tillräckligt mycket frukt och grönsaker. Bara att börja äta.